Filmkollektivet Crazy Pictures från Norrköping har gjort sig kända genom sina reklam- och kortfilmer. Nu tar man sikte på sin första långfilm. Och för att finansiera delar av filmen tar man hjälp av crowdfunding när vem som helst kan skänka pengar. Det låter kanske lite crazy, men på mindre än ett dygn nådde man sitt mål på 300 000 kronor. Idag släpper vi vår Kickstart-kampanj. The project has officially launched. Första Blu-rayen och DVD:n är såld. Nu har vi satt upp en liten skärm här så vi kan följa Kickstarter i realtid. Vi ser nu i nuläget. Ja, där. Det här är Oh, jäklar. 96 000 390. Snart är det där. God morgon internet. Det blir ju lite en maktförändring i och med crowdfunding. Och det tycker jag är väldigt häftigt. Crazy Pictures kampanj är hittills uppe i cirka 600 000. Tack så hemskt mycket alla ni som har backat. Ni har gjort det möjligt för oss att göra en så fantastiskt bra film nu. Nu har vi ett dygn kvar av Kickstarter-kampanjen och det finns fortfarande en chans att gå in och backa och få följa med oss på den här resan med filmen. Så gå in på Kickstarter om ni är fortfarande sugna. Ciao! Hejdå! Du vet att du vill. Du vet att du vill. Kom igen!